Här står jag med en godisgroda i handen, men det var verkligen ingen groda som ramlade ur Peter Englunds mun. Jag är otroligt glad att man premierar Patrik Modiano. Denne särling, denne skygge tillbakadragna författare som nu på senare år har fått ett svenskt förlag. Och en av de tre titlarna som Elisabeth Grath har hunnit ut för titeln Lilla Smycket. För det här är en författare som arbetar i det lilla formatet. Varje enskild titel är ett smycke. Patrik Modiano är en lättillgänglig författare med ett stort djup. Det finns en dröjande drömsk atmosfär i hans verk. Jag läste honom på 70-talet och 80-talet och sen försvann han lite ur min synrand. Men jag återupptog mitt läsande när han återintroducerades. Jag är säker på att många kommer nu att upptäcka denna franska författare som är så värd Nobelpriset i litteratur. Helt fullkomligt överraskande, men alls ingen groda.